What's up guys? Så idag är vi tillbaka med en helt ny bike review. Och idag har jag med mig ingen mindre än Vegan Lover. Ja, tack för applåden, tack. Han har varit med, hur många bike reviews har du varit med i? Typ en eller två? Två. De finns i bike review spellistan om ni vill kolla på dem. Det är typ från förra året någon gång, typ december kanske. Eller vid den här tiden. Mars typ. I mars? Ja, det var mars. Ja, jag vet inte när, men ja. Så idag ska vi reviewa några skotrar hade vi tänkt. Vi tänkte börja med en Aerox här och en Jaguar har jag skickat in. Han har två mopeder. Och två väldigt fina mopeder må jag säga. Så han heter då Henrik. Och han har skickat in en Yamaha Aerox med 50cc och lite grejer. Ingen sjuk, men den gör 85. Här är innan. Vad tycker du om innan? Det är fan god alltså. Det var inte så mycket klag, men det är såhär typ original Aerox med trimrör. Ja, den var lite, eller jo, lite original. Men ja, den har lite trimkåpor och sånt ser det ut som. Så det är något. Vet inte vad jag tycker om framlampan riktigt dock. Jag tycker den ser cool ut. Jag vet inte, den var lite konstig. Men det funkar. Och här har vi ju Final Rust. Då, han har bytt avgasrör och lite sånt tror jag. Styre och sånt. Riktigt snyggt styre. Exakt sånt här styre ska man ha på här också. Facts. Med sån rental bar per där. Riktigt fet. Och han har ju matchat med orange lite överallt. Riktigt fet. Avgasröret var riktigt snyggt må jag säga. Fräscht som fan. Man måste ju ha reggplåt. Men det var fult att ha reggplåt på den här mopeden. Men ja, du måste ha det. Så ha kvar den. Sätt på helst original bakskärm också så att det blir så extra lagigt som möjligt. Vad har du? Har du något att klaga på? Gå till variatorkåpan. Jag vet inte om jag tyckte om det var den här eller jag vet det, färgade stripen på variatorkåpan. Nej. Jag tyckte inte att det var så nice. Men det var dock snyggt så att den har rött under här. Orange. Ja, orange eller rött. Ja, det var faktiskt ganska coolt. Det var väldigt nice. Och att det är tonad baklampa. Ja, det var riktigt snyggt. Det jag hade typ gjort är att försöka fixa typ fjärden så den är svart. Hade jag tyckt. Alltså där hade det blivit asmycket snyggare. Vad ger den i betyg då? 7 av 10. 8 av 10 från mig. Och han hade ju även då skickat in en Jaguar där. 10 av 10. 05 som nästan allt har lackats. Går 74, går ilget. Går 74. Här är innan. Helt crazy. Bött. Helt böttad. Skitböttad. What? Kolla baklampan, den är tonad här. What? Här. Så asfuckat ut. Illrunke var den. Ja, men det är en Jaguar så 10 av 10. Men sen har vi efteråt här. Väldigt fet faktiskt. Riktigt bra color combinations. Facts. Ja. Det här, kolla framskivan, den var cool. Jävlar. Nu är baklampan sminkad. Jag tror det är en... Det här är ingen toning själv han har gjort utan där är man kan köpa en sån. Ja, jag tror också det ser ut så. För jag tänkte typ köpa en sån till min men jag hade inte råd. Alltså den är riktigt fet faktiskt, jag inte ljuga. Ja. Jag tror inte den hade sett snygg ut. Du vet den framlampan jag har? Ja, nej. Eller hade. Den... jag tror inte den passar så originallampan ser jävligt snygg ut. Det hade ju varit snyggt med svarta fälgar dock. Ja. Facts. Vill du köpa en bakfälg av mig så har jag faktiskt... Jag har en bakfälg och en framfälg. Så skriv DM om du vill köpa. Och om någon vill ha massa... Alltså jag har massa Jaguar-delar liggandes. Så om någon vill ha typ allt gratis kan ni komma och ta. För annars kommer jag slänga det. Nej, jag tyckte den var riktigt fet. Den får en 7 av 10 av mig. 6 av 10. Varför? Det var lite smutsig i ändå ramen. Ja, det är bara att köpa ny ram. Det är bara att köpa ny ram. Nej. Lägg in klippet när Emil säger det. Ja, tur. Du kan köpa en motoriserad ram. Du lär ju inte laga den här ram, fixa den här ramen. Köp en ny ram, billigare att bara köpa en ram. Banger klipp. Nu kör vi en till skoter här och
Det är inskickat av Vincent. Vilken jävla king han är. Snabbrocks på TikTok. Vincent06 Jonsson. Det var han som hade mig på Snap. På Instagram. Var det han som hade det på Snap? Nej, jag tror det. Medlem i Westside Riders. In och checka på YouTube. 70cc. 17,5 ZX. Nej, utpluggat ordrör. Men ska skaffa ZX. Eller lågvarv i trimrör. Ja, och sen lite annat gött här. Aerox framkåpa. Aerox framfälg. What? Framkåpa? Kolla, det är Toma i sin moped. Ja, det är det för man. Ja. Nios är inte min favorit, men jag tycker ändå den är ganska ball. Jag vill se bakifrån. Jo. Vad så med? Okej. Ja, det finns inga bilder bakifrån. Nej. Men den är inte så snygg bakifrån. Du missar inget. Nej, jag skojar bara. Nej, men den är snyggast framifrån den här mopeden. Ja, det är det. Nios är inte snygg, så jättesnygg bakifrån. Nej. Alltså vad jag hade ändrat på den, det är typ fräscha upp kåpor och sen kanske göra lite mer styling. Facts. Måla lite detaljer. Facts. Jag var säker på att han tonar de där eller hans blinkers. Ja, det är så sant. Men det är olagligt, så det får du inte göra det här. Men om du ska till Sima, då kan du tona dem. Eller typ Elmia. Ja, om du ska ställa ut den här på MC-mässan. Exakt. Ja, men fräscha upp kåporna skulle jag säga, för de är lite ronk. Det kommer bli snyggt med trimmer sen också. Om man ser det här så ser man att han har ramlat i vilket. Men ja, trimmer så kommer den bli asball alltså. Sen om du vill gå lite all in så typ färga fälgen blå eller något. Ja. Det hade sett. Eller gafflarna svart också och sen inte mer blå detalj. Och typ variatorkåpan svart och sen typ blå kickarna. Det tror jag hade sett ganska fett ut. Gå loco på den så kommer den bli snygg. Go loco, go loco. Ja, denna får en 6 av 10 utav mig. Nej, 7 av 10 för den är god wheelarna. Då tar vi avsnittets sista moped där. För vi har börjat köra 4 mopeder av någon anledning istället för 5. Helt rätt. Och då har Edvin gjort... Vad har du gjort, Edvin? Okej. Det är en Aerox också då. Som han tidigare skickade in. Alla sliders med TT-rör. Ja, de är fula så de tar vi inte med. Facts. Nej, jag skojar. No offense. De är inte så fula. 70cc, Lewins, TT-rör och lite annat get RQ ostrypt insug. RQ 19 mm förgasare, det är fan galet. Stort jävel. Ja. Så här har vi före. Nej, men det måste vara den blåa. Det här före antar jag den blåa. Riktigt fet med Biltema-kurv och grejer. Ja, det var fan nice. Om du, okej, vi har en speciell fråga nu. Om du hade köpt en mopp som såg ut så här, vad hade du gjort med den? Och till tippen. Nej. Det var jag hade först, alltså jag hade ju fräschat upp kåpor och sånt om jag inte skulle lackat dem helt. Tvättat den. Tagit bort de fula blinkersna på styrkåpan. Bevara Biltema klistermärket såklart. Fräscha upp röret eller köpa nytt. Typ det. Bara såhär basics, sen hade jag köpt typ delar och sånt. Ja, alltså färgen på kåporna tycker jag är ganska feta. Den är skitfeta. Så det jag hade gjort är satt på ett nytt styre. Typ som han med också innan hade. Ja, det var med den orangea. Sen hade jag tagit bort underkåpan. Satt på ett trimrör. Kanske bytt framlampa. Och ja, det är typ det alltså. Lite handtag och bromshandtag också. Ja, några sådana små grejer liksom. Yeah. Då har han blivit riktigt fet. Men han här grabben valde att göra så här istället. Ja. Ja, det går att diskutera alltså. Ja, det gör ju det. Du har en 12 på de här ganska feta tycker jag. Ja, men faktiskt. det passar inte in när du har kvar styrkåpan. Det är det. Hellre att det ser lite mer sleeper ut i så fall. Ja, alltså jag har inget jag tycker det är ganska nice att ha styrkåpan. Ja, men jag tycker inte man sätter på en 12 då. Det ser fuckat ut. Ja, faktiskt. Men han tog faktiskt bort underkåpan när det var väldigt snyggt.
Ja. Men alltså, sen vet jag inte om alltså, all black är jättesnyggt. För det blir ganska tråkigt. Alltså det är ju fett. Hallå? Hej. Vad gör du? Utanför Theo. Ja, kom in då. Men jag visste inte om det var inne eller om det var ute. Jag kommer Ludvig. Det jag har gjort mer, skulle jag säga, är haft lite färg, fräschat upp röret, tagit bort 12an. Sen så här små detaljer, kanske lackat dämparna lite. Nej. Mannen! Det är bra själv. Jag håller med det Oliver sa. Jag hör inte vad Vad du sa jag sa. då? Nej men jag håller med bara som ja. det du sa. Ja, liksom. Lite tråkigt men bara svart helt enkelt. Fan. Ja, det var det jag sa också. Jag skulle ändå ge den en typ 6 av 10. Facts bro. 5 av 10 av mig. Men eftersom du har en Bautian i bakgrunden blir det en 10 av 10. Ja. Ja, tack för att ni kollade på den här videon. Hoppas ni enjoyar den. Glöm inte att prenumerera. Når vi 10 000 subs innan 2022 är slut så blir det giveaway på Breckmerch. Ja, tack för att ni kollat. Hej då.